Jag heter Karin Ollinen, jobbar på Helsingborgs stad men är också kommunlicensiand i en forskarskola som heter Communicate Science in School som tillhör Lunds universitet, ett samarbete med flera lärosäten i södra Sverige. Jag tittar på användandet av digitala verktyg i undervisningen. Jag intervjuar 4 lärare och besöker deras lektioner. NO-lärare är det på högstadiet och tittar på hur de använder sig av digitala verktyg i NO-undervisningen. Det handlar både om observationer, klassrumsbesök alltså, och intervjuer. Det jag tittar på det är att jag vill veta hur de beskriver sin användning av digitala verktyg. Och jag tittar också på deras kompetenser med hjälp av ett ramverk som heter TPAC. Som handlar om att olika kompetenser, teknologisk kompetens eller kunskap, pedagogisk och ämneskunskap måste samarbeta och samverka för att det ska bli bra undervisning. Det är väldigt mycket fokus på att fundera över vilka effekter finns det med användning av digitala verktyg. Och innan man behöver titta, eller innan man överhuvudtaget kan titta på om det ger några effekter, så måste man ju fundera på hur de digitala verktygen används, i vilket pedagogiskt sammanhang och vilket syfte lärare har. Vilket innebär att man kan inte gå in och titta på effekterna direkt av det hela. Och det vill jag lyfta i min forskning. Jag vill lyfta att det är ganska komplext. Det är inte så enkelt som man kan tycka först och främst. Visst behövs det effektstudier, men vi måste också gå ner och titta lite mer på djupet hur digitala verktyg kan användas. Att man verkligen behöver fundera över hur man jobbar med kompetens, med fortbildning, kompetensutveckling med sina pedagoger. Jag tror att man behöver sätta in det i ett ämnesdidaktiskt sammanhang för att få lärarna att förstå hur man kan använda sig av potentialen som finns i de digitala verktygen. Det här ramverket TPAC skulle kunna användas i ett fortbildningssammanhang med lärarna, att få dem att bli uppmärksamma, mer uppmärksamma på att de här olika kompetenserna som de har behöver, man behöver se dem tillsammans, man behöver göra sina tekniska val av digitala verktyg utifrån vad man vill undervisa, alltså vad man vill att undervisningen ska ge och vilken pedagogisk hur man pedagogiskt jobbar med det. De där sakerna måste samverka.